Okej, då har Mani traskat iväg för att hon skulle utforska. Och då ringer hon på FaceTime och säger att jag ska komma dit. Och det här är livet med Mani. Good evening, ladies and gentlemen. Welcome aboard. Once you have located your seat, we ask that you please step out of the aisle. So the passengers behind you can pass you. This will expedite our boarding process. We made it to Grekland. The trip that made it out of the group chat är vad den här resan är. Jag och mina bröder har alltid pratat om att vi borde göra en syskonresa. Alltså boka en resa, alla syskon, allas respektive. Vår kusin Isabelle som är typ som min lilla syster. Och åka på en familjeresa. Alltså bara vi. Och leva loppan. Och det är precis vad vi ska göra den här veckan. Jag och Mani tog ett flyg från Stockholm. Resten av familjen åker från Köpenhamn. Så de kommer hit om ungefär en timme. Så nu väntar vi på vårt bagage. Och sen ska vi hämta ut en bil som vi har hyrt. Och sen ska vi åka till vårt Airbnb. Och ni ska få hänga med. Alltså hörni, jag kan inte ens sätta ord på hur mycket jag ser fram emot den här resan. Ja, det här kommer bli helt magiskt. God morgon! We made it to Kreta. Gud, jag är fortfarande så nyvaken. Alltså, det här huset hörni, som vi har hyrt är helt otroligt. Här är min kusin Isabelle, henne känner ni. Vi har hyrt ett Airbnb här i Grekland av ett äldre par som är helt fantastiskt. Alltså det här är så mysigt. Och vi alla kom fram ganska sent igår. Så det är en trött familj som vaknar i det här huset. Men jag och Isabelle har tagit på oss att vi måste fylla den här kylen. Så vi ska ta bilen. Vi hyrde 2 bilar igår. Men de är manuell. Och jag tog på mig ena bilen och min storbror tog på mig andra bilen. Och alltså enligt kontraktet så måste jag köra. För att jag står på bilen. Och jag fick ju köra 1,5 timme från flygplatsen igår. Med manuell spak. Och det var väldigt länge sedan jag körde manuellt. Alltså, gud det var så läskigt. Det var som att köra upp igen. Det var så det kändes. Men vi kom fram och vi lever. Och nu ska jag bara väcka Amali. Och ta med mig Isabelle. Och sen ska vi handla massa mat. Vi måste fylla den här kylen. För vi är 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 personer. Och en bebis. 8 personer i det här huset. Och alla äter väldigt, väldigt mycket. Så att den här kylen måste fyllas. Men alltså det här huset är helt otroligt. Oh my god. Jag vet inte om jag har berättat om våran pitchkväll som vi hade. Och det här rekommenderar jag alla. Om ni är ett kompisgäng eller om ni är en familj som vill iväg och resa men ni tar inte tag i det. Då tycker jag att ni gör som vi gjorde. Gör en hel grej av det. Så att vi hade en pitchkväll för några månader sedan. Och det var så här en mörk, tråkig månad. Men då fick alla par, så jag, Mani, min ena bror och hans flickvän, min andra bror och hans fru, min kusin som blev ensam. Men ja, alla par ska färdigställa en presentation. Och då i den här presentationen, det ska vara flera slides. Det ska vara bilder, det ska vara text. Det ska vara vilken destination man pitchar in. Vilket Airbnb man tycker man ska boka. Alltså datumen ska vara tillgängliga. Det ska vara biljetter tillgängliga. Och ska man i den här presentationen pitcha in sin destination. Och då hade de flesta av oss Italien. Men Joel och Anna hade det här stället. Och vi alla blev helt förälskade i det här huset. Och grejen med Grekland var att det var så mycket mer prisvärt än Italien. Så att man fick väldigt mycket mer för pengarna i Grekland än Italien. Så
här är vi. Det här var det bästa vi gjort. Alltså vi som syskon har ju alltid sagt att vi vill resa tillsammans. Men har aldrig gjort det. Så nu tack vare den här pitchkvällen. Just det, och sen så får ju alla rösta på vilket alternativ som är bäst. Det här ska bli så jäkla mysigt. Jag tänker att jag ska koka lite kaffe och väcka huset. Okej hörni, här kommer ett litet reklaminslag. För att jag är ju stolt ambassadör för Mockberg som har vattentåliga smycken. Och de här guldsmyckena har livstidsgaranti. Så att inte nog med att Mockberg har så sjukt snygga smycken, de håller i kvalitet. Så att jag har med mig alla mina favoriter hit till Grekland och massa outfits. Men ni ska såklart få en rabattkod. AS20 ger 20% rabatt hos Mockberg. Och jag tänkte visa er några av mina favoriter som jag har packat med. Okej, först och främst så har vi de här. Mockberg har släppt sin pavé-kollektion. Och det finns både guld och silver. Jag är besatt. Och här har vi... Hur snygg? Alltså Mockberg har så snygga smycken. Men jag tänker att jag länkar mina favoriter samlade på Mockbergs sida här nedan under videon. Så får ni passa på att använda min kod AS20 för 20% rabatt. Okej, jag ska springa ner och visa er vad mer jag har packat med. Okej, så här inne bor jag och Amani. Jag har liksom tänkt att jag ska vara en snygging den här resan. Alltså även om jag är och reser med min familj och min flickvän så känner jag att I want to put in effort och göra mig snygg. Så jag har med mig massa smycken. De här som jag har på mig nu har jag även med mig i silver. Vanligtvis så är jag en silvertjej. Men det är någonting med guld när man får lite bränna. Alltså det är så snyggt. Okej, så. Pavé-kollektionen är Mockbergs tolkning av franska rivieran. Alltså lite mer glam. Jag tycker oftast när man har så statement-örhängen att de liksom blir tunga på örat och då blir det inte snyggt. Men de här var inte alls tunga utan de var bara jätteperfekta. Och här har vi de här. Alltså hur snygga är de här? Det här är mina go-tos. Och det bästa jag vet är att klä mig casual. Nu har jag bara en liten klänning. Men vanligtvis när jag klär mig i en t-shirt, ett par jeans och massa smycken så känner jag mig typ som snyggast. Alltså när man liksom är casual, har lite smink, lite smycken. Chefskiss. Och det bästa med Mockberg och de här smyckena är ju att jag kan bada hur mycket jag vill i de här utan att de blir fula. Okej, nu måste jag gå till min brors bebis. Hallå! Nej! Okej, nu ska jag, Amani och min kusin på handla matrush. Hej! Okej, nu ska vi till en matbutik som heter AB. Och den här patrullen är jag, Amani och Isabelle. Det är en stark startelva. Vill Isabelle säga något? Nej. Så prio för den här inhandlingen är allt som har med frukost att göra och allt som har med lunch att göra. Och sen får nästa patrull åka och köpa det som ska behövas till middag. Jag känner mig lite nyvaken. Okej, Amani tyckte vi skulle ha den här. Okej, perfekt. Vad ni har för bröd? Gud vad jag är hungrig. Ja, vi måste bunkra upp nu. Okej, jag tror på 3 olika bröd. Där är the classic sandwich. Alltså om det är någonting jag är taggad på att äta i det här landet så är det grekisk yoghurt. Men här vet jag är bra. Det här märket. Vart är rödet där? Det ser ganska classic ut, eller? Hur kan ni inte dras till den här mer? Jättefin. Ja, den var fin. Clean girl. Jag är ju besatt av tzatziki så att nu när jag är i Grekland ska jag frossa tzatziki. Så nu har jag beställt 2 jättestora burkar. Okej, då ska vi bara försöka få in allt det här i bilen. Massa tzatziki, snacks, pasta, frukost.
Nu åker vi hem och lastar in bilen. Jävlar. Snyggt jobbat. Oj, älskling. Jag har gjort massa frukost och jag känner att jag måste hoppa i den här poolen innan jag äter frukost. Att det ser så härligt ut. Och kaffe smakar så mycket bättre när man badat. Det vet alla. Gud, alltså hörni, det här är så stilla. Det känns som att det här är precis vad jag behöver. Okej, då har man traskat iväg för att hon skulle utforska. Och hon är väldigt rastlös, hon kan liksom inte ligga ner och sola. Och då ringer hon på FaceTime och har hyrt en jetski och säger att jag ska komma dit. Ja, då är det... Och det här är livet med Mani. Okej. Wow. Oj, oj, oj. Hur går det? Bra. Gud. Du har fått massa färger idag. Nu ska vi grilla här ute på vår uteplats. Och vi har haft mest otroliga dagen. Första dagen i Grekland. Och nu ska vi sätta oss här. Solen är på väg ner. Och vi ska äta en första middag i Grekland. Ska jag vara helt ärlig, jag har haft lite svårt att komma ner i varv. För att mitt huvud är fortfarande i jobbmode. Så att det har liksom varit lite tudelat. Skönt att vara här, svårt att slappna av. Men vi har en vecka kvar, så det känns väldigt skönt. Och då förhoppningsvis hinner jag komma in i varv. Komma ner i varv och slappna av. Vara lite mer här mentalt. Men jag har haft en helt otrolig första dag.